Här har man en fiffig liten sak. Det är ett på- och avtagbart slitskydd om man har tampar utan slitskydd. Väldigt enkelt öppnar man dragkedjan så här. Fäster den runt sin tamp. Sedan drar man ner dragkedjan. Stänger kabelbandet. Och så har man ett slitskydd som kan röra sig fritt över linan. En fiffig sak med detta är att om man lägger det så över båtkanten så rör sig linan men inte slitskyddet. Kommer i tvåpack och är himla smarta att ha liggande i båten.